Hörni, som ni ser så är jag inte hemma, utan jag är på ett hotellrum i Dubai. Och jag tänkte så här: ni brukar uppskatta mina vloggveckor från semestern. Jag tycker det är så fruktansvärt kul att göra. Då kör vi en gammal hedlig vloggvecka. Klipp till allt material från när vi åkte och reste hela dagen igår. Men inte på plats, nej men nej. Alltså, nej, för inte vilken bög. Han iggar mig. Det är lite kränkande med att hennes syster också är bög. Hur känner du för Dubai? Kul. Det är världens största motor. Vart ligger första klass? Ja, inte där du sitter i alla fall. Nej men shade. Jag har aldrig flygit ett så här lyxigt plan, så jag är jätteexalterad. Vi flyger med Emirates. Inget samarbete. Precis när vi kommer så får vi så himla mycket filmer. Jag ska självklart kolla på anime för de här som fanns. De har jag inte sett, jag är jätteglad. Och sen får man ju hörlurar. Man får en kote, alltså förstå. Jag var orolig för ifall jag skulle frysa på planet för jag, så jag tog ingen tjocktröja. Men man får en plan och har filter. Man bara frågar dem. Ja, man kanske frågar, men nu behöver vi inte socialisera, utan det bara fanns direkt här. Alltså där det kallar vi lyx. Jag ska säga 10 av 10. Vad ger du för betyg? 10 av 5. Vi kom precis ur planet och det känns som vi är i en bastu. Vi hamnar i en minivan. Istället för att familjen går och lägger sig när vi kommer hem mitt i natten och liksom anpassar oss till Dubais dygnsrytm, så beställer vi room service. Kolla vad nice. Får man börja? Dubai på sommaren är 40 grader varmt. Och jag tror inte någon av våra familj riktigt insåg det. Och inte heller insåg hur varmt 40 grader faktiskt är förrän vi landade igår mitt i natten. Vi hoppas typ att det är den där stora fläkten. Men alltså jag tror inte det. Kolla min armhåla. Och vi har fått höra att det inte går att röra sig här på dagtid, utan man får vänta till kvällen. Hallå? Hallå? Vågar du fortfarande? Ja. Så nu sitter vi i lobbyn på hotellet och vi ska åka till... Vad heter det? Marina Mall. Men nu får vi vänta i... Tog ni en bild? Instagram. Självklart, det är man på Instagram. Följer du på Instagram? Alltså jag måste bara säga, alltså mamma är iconic på Instagram. Det här är bilden. Nej. Och det här är captionen. Alltså det är coolt. Jag är utan bälte, vild tjej, gör inte det här hemma. Det här är en liten kul detalj. Den här gallerian verkar ha ett motto som var Hello Summer. Men jag läste Hell Summer. Nu är nästa mission hitta mat. Det är något som heter EBK. Vi har precis beställt jättegoda hamburgare. Henke bara, jag orkar inte mer. Och milkshake. Vad gör du nu Henke? Det där blir inget bra. Tar typ en timme nu och går och shoppar lite i den här malen innan vi beger oss tillbaka till hotellet. En galen shoppingtur. Och mamma och pappa ville inte vara med oss, förståeligt. Så nu är jag fast med de här galningarna. Var den sista? Där är hon. Där är hon. Så jag tror verkligen jag bryter mot klädkoder. Jag hörde någonstans som man inte får visa axlar, vilket jag gör. Och jag har jättekorta hår. Den är ju alltid härlig. Så provade jag inte lite kläder. Det här kommer inte komma med. This is not coming med. Så nu kommer Bea ha en liten fashion walk för oss. Om ingen annan säger det så måste jag säga det. Den här butiken är iconic. Henke, vad är den här bikinin? Iconic. Vet du vad det där nosen är? Iconic. Vet du vad den där röven är? Iconic. Vet du vad de där är? Iconic. Oh my god, den där
är iconic på din. Den här tjejen är iconic. Jag har dragit skämtet alldeles för långt. Varför är det där typ iconic? Vi gick precis ur iconic och vi har hittat något ännu mer iconic. Ulla Reiman. Där går hon. Ulla, vart är du på väg? Du ska möta familjen snart. Vad letar hon efter? Nu fortsätter hon gå, det var inte intressant. Nu är vi i mataffären och vi ska köpa frukost. Henke började prata med en främling. Hon vände sig om såhär, hon bara, skru jag, och sen var du främling. Och gud, nu skäms hon. Nej men, jag såg er inte där. Här är lite vad vi har köpt till frukost. Vi har köpt mackor och ost och... Mm. Vi är tillbaka på hotellet och vi tänkte lägga oss i poolen och bara chilla galet. Jag kom på hur det känns att vara här ute. Det känns som att någon blåser dig med en hårfön när den är på varmt. Så känns det. Det är hett som vi. Man kan beställa en drink, men det kan jag inte för det är 21 års gräns i Dubai. Det är jättefint och det var jätteskönt. Ulsan! Nu badar vi. Nu drömmen. Min Ashley, absolut. Jag kan klippa in ditt Ashley i himlen. Där är hennes röv och där är hennes röv. Jag ska inte så. Nu är vi. Jag såg inte det där. Jag kom in i hissen. Så Beatrice, vad ska du nu? Ja, just nu. Ni kanske är helt chockade över hur jag ser ut. Alltså, jag menar, det är en klar förbättring från förut. Just nu har vi fixat till oss och vi är på väg för att äta middag. Kolla hur fräscha alla tre. Dundertrion, fräscha som vanligt. Fräscha som vanligt. Eller fräscha för första gången kanske. Alltså hörni, låt mig berätta en historia om en tjej som fick en blåmärke av att hon slog in en galge precis vid ögat. Jag stänger av. Bea i framtiden, tillbaka på hotellrummet, kom bara in här för att berätta om den här incidenten. Då syns det inte längre och då låter jag bara som att jag överdriver. Men det som hände, det var att jag hängde upp kläder och en av galgarna ramlar och den här spetsen den hamnar här. Eller hur var det? Någonting på galgen, det kanske var den där metallgrejen, hamnar här och det gjorde så ont. Och sen blev det en prick och lila, men nu verkar det ha gått bort så jag lever än. Tills vidare. Det är nu jag döper den här videon till det. Fy vad tuntigt. Vi har precis beställt. Jag tog en Arabic shawarma plate. Vad det innebär det vet jag inte riktigt, men det lär vi ju märka. Och sen tog jag någon cocktail också. Utan alkohol. För det är jättestränga alkohol. Det är det här jag har lärt mig. Ska man äta här? Nu ska mamma ta en steg om bilden. Vi ska äta och titta på varann. Skrattar jätte... Så att jag har hört jätteroligt skämt. Det ser jättegott ut. Jag blir så sugen. Det här är så här vitlökskräm. Och så här har vi någon form av kött i typ bröd. Och Ale beställde någonting som hon själv inte vet vad det är. Hon trodde det skulle komma något helt annat. Alltså jag vet inte vad det här är. Kan du inte smaka? Mm. Kan jag få papper? Och så drar man inte bara. Ja men få enkelt papper. Nice. Det är typ tahini. Så vi har precis ätit på den där restaurangen. Alltså det var så, dels var maten så god. Alltså 10 av 10 mat. Och sen så, jag tycker bara så här, personalen var så trevlig. Det kändes inte som så här en turistfälla bara, utan som typ så här ett ställe där folk som bor här också samlas och bara äter god mat. Så det var asmysigt. Gud, jag blev helt yr. Så. Kunde sluta filma. Okej, okay. Jag måste sprutta world stuff. Nej! Tack för att ni kollade på dagens video. Imorgon kommer det bli askul för vi ska vakna och sola och bada. Och sen ska vi åka till Dubai Mall. Tryck på gilla ifall ni är taggade på vloggvecka från Dubai. Och så ses vi igen imorgon. Like bad guys!